Och ni som tittar på oss via SVT Play, ni måste rösta under själva snabbreprisen. Melodi nummer ett. Insomnia. 099-202-01 eller 099-902-01. Nummer två. För din skull. 099-202-02 eller 099-902-02. För även om det faller i fallet som jag mår, ska jag fånga dig från ordet och sen ska vi ta det många hundra mil bort från ljus och ditt sång till ett annat liv. Och vem vet hur allting kommer bli. Melodi nummer tre. Bring out the fire. 099-202-03 eller 099-902-03. Hey, you gonna look down, down, down. Melodi nummer fyra. Living to die. 099-202-04 eller 099-902-04. Melodi nummer fem. Don't stop. 099-202-05 eller 099-902-05. Melodi nummer 6. I see you. 099-202-06 eller 099-902-06. Nummer 7. Jag är fri. 099-202-07 eller 099-902-07. Så sms-rösta. Smsa då bidragets startnummer till 72 211 eller om du vill skänka ett bidrag till Radiohjälpen 72 999. Nu har ni en